I det här spelet så är ju tanken att man ska gå igenom banan, det som vi kallar för level 1. Och när man är klar med level 1 så går man på dörren, vilket tar mig till level 2. Och i level 2 spelar vi igenom den, tar oss till level 3 och så vidare och så vidare. För att göra det här för att kunna få oss att hoppa mellan olika scener så behöver vi eh, två saker. Vi behöver lite kod som hanterar det här med att vi har träffat dörren och eh, vi behöver dessutom eh, helt enkelt göra lite level designs för att få upp de här grejerna. Jag tänkte att vi gör som så att vi tar och eh, gör dels den här grejen som hanterar med att hoppa till olika scener och sen så tar vi och eh, gör i ordning lite grann i Hyrule så att vi på ett lättare sätt kan kopiera oss till nästa nivå. Så vi har ju våran, eh, vårat spel här. Vi kan väl zooma in på vår Robotboy. För det är här nere vi ska greja lite grann. Det första jag vill göra är att när vi kommer till dörren, dörren som vi har, eh, dörren som vi kan flytta lite närmare också. Så vi inte behöver springa så mycket när vi ska testa det här. Vi flyttar dörren lite närmare. Så där någonstans. Så där är dörren. Vi har ju en tagg på dörren som är DOOR. När vi skapade dörren så gjorde vi även en tagg som heter DOOR. Och nu är tanken att när vi kommer och träffar på den här DOOR. Då ska vi byta level. Den Level som vi har just nu heter Level 1. Vi tar och sparar det där och hoppar in i kodeditorn. För där är i kodeditorn som vi gör allting som har med hanteringen av Levels att göra. Okej okej. För att börja det här så vill vi se så att vi detekterar om vi går på dörren eller inte. Så i min on Enter 2D så lägger vi på en liten kontroll på det där. Vi säger IF OTHER och om den här taggen som vi nu vill jämföra med är door, som vi kallar den här. Okej, då vill vi ha en liten debugutskrift här. Vi säger debug. Ska jag ha det rätt antal sådana också. Så kan vi lägga till en sån. Så. Där, okej. Om vi träffar på dörren då vill jag till att börja med ha en liten debuggskrift. Vi säger debug.log och eh, vi tycks, tycks ha träffat dörren. Sådär. Nu ska vi se om vi faktiskt detekterar det här så vi hoppar tillbaka till Unity. En play-knapp på vårat spel. Och... Eh, Hoppar över elden, hoppar genom busken, här får vi hoppa upp. Så där och dörren kommer här. Och nu ska vi hålla koll nere till vänster i rutan. Kaching! Vi tycks ha träffat dörren, står det här nere i skärmen. Vi tycks ha träffat dörren. Bra! Nu detekterar vi att dörren är träffad. Så vad ska då hända när vi träffar på dörren? Jag hör och vi ska inte skriva ut en debuggutskrift. Vi vill hoppa till Level 2. Level 2 ska vara en ny scen, så vi behöver kunna hoppa till en annan scen. Allt som har med hantering av scener att göra ligger i ett paket som heter UnityEngine.SceneManagement. Om vi importerar namespacet UnityEngine.SceneManagement så får vi upp all hantering som har med scener att göra. Så vi vill inte skriva ut en debuggie vi vill göra något roligare. Vi vill kolla om det vi träffade på var en dörr och i sådana fall vill vi hoppa till nästa level. Okej, för att hoppa till nästa level så måste vi ju veta vilken level är vi på just nu. Scene management. Scene manager. Om vi frågar våran scene manager. Ja, vad kan vi fråga Scene manager? Vi kollar dokumentationen för det där. I Scene manager så kan jag fråga massvis med olika saker. Det jag vill undra är ju vad heter den scenen som jag har just nu? Den scenen som är aktiv. Sett Active Scene finns det här. Finns det något liknande? som har med Active att göra. Vi söker efter Active och får lite träffar här. Scene Precis det där vill jag ha. Jag klickar på den och läser lite grann om hur den funkar. Okej, Scene manager. Eh, ropar jag på på det där sättet och det den returnerar tycks vara namnet på den aktiva scenen. Så det där vill jag ju använda mig av. Hoppa tillbaka till Visual Studio Code och nu vet jag lite mer vad jag ska skriva. Get Active Scene. För Det jag vill göra är att ta reda på vad scenen jag befinner mig i heter. Så om jag säger getactivescene.name så får jag reda på vad scenen heter. Om scenen heter Level 1, då är jag nöjd. Vad vill jag göra då? Jo, jag vill ju ladda in scen nummer två. Eh, scen, ja, antagligen är det någonting med Scene Manager vi vill göra. Vi tar och öppnar dokumentationen för Scene Manager. Och eh, det jag vill göra är att ladda in en ny scen. Jajamensan, här finns det någonting. Scene Manager.load Det där låter rätt. Vi klickar på den där. SceneManager.LoadScene Manager Load Scene vill veta namnet på scenen. det verkar logiskt att använda sig av. Så jag skriver SceneManager.LoadScene och ger namnet på scenen som jag vill ladda in. Strålande! Vad vill jag ladda in för scen? Jo, Load Scene och namnet på scenen som jag vill ladda in är... Om vi är på level 1 så vill jag ta mig till level 2. Strålande, då har vi då lyckats att ta reda på att om vi är på level 1 så vill vi hoppa till level 2. Vad ska då hända om man är på level 2? Ja, jag förstår om det kan vara omöjligt att svara på, men eh, om jag säger att om vi är på level 2 ska vi hoppa till level 3 då? Känns det som eh, ett rimligt eh, antagande? Vi kopplar in några till här och eh, ser till att vi kan hoppa mellan olika levels Ska vi se, två, tre, fyra, fem och sex. Nu har jag förberett för att göra sex stycken Levels. Så många har vi inte. Så jag frågar vad heter scenen jag är i just nu? Om det skulle vara Level 1, då hoppar jag till Level 2. Är jag i Level 2 och kommer till dörren så hoppar jag till Level 3. Så varje gång som jag träffar på dörren varje gång som jag gör en kollision med other och den other är taggad som just door. Då kollar jag vilken level är jag på och så hoppar jag helt enkelt till nästa level. Sparar det där och hoppar tillbaka till Unity. Kan vi nu testa det här? Ja, lite grann i alla fall. Det kommer inte att funka något vidare, men jag trycker på play på spelet. Hoppar över elden och hoppar över brickorna och eh, hoppar över. Nej, vi hade ingen eld där nu. När jag nu kommer till där dörren så ska jag då hoppa till level 2. Vad händer? Vi får ett felmeddelande. Eh, level 2 kunde inte laddas för det har inte blivit tillagt i Bildsettings ännu. Precis, för att kunna hoppa till level 2 så behöver vi ha en level 2 som är tillagd i våran scen. Så vi behöver göra det där. Men det första jag gör tänker jag är att vi ser till att snygga till våran scen, den, eller våran hierarchy. Den ser ut som Hjälp mig nu. Så jag gör en Empty för jag vill ha alla coins för sig, alla murar för sig och och så vidare och så vidare. Så jag gör en Empty och ser till att resetta positionen för min Empty. Mina buskar kan vi till exempel, så alla buskarna ligger i en mapp. Jag skulle kunna skapa en ny men istället duplicerar jag den för vad är det jag vill ha mer? Mina buskar vill jag ha en, mina Eh, murar vill jag ha för sig. Ja, jag duplicerar även den där för jag vill ju ha mina coins också. Så jag gör mappar och lägger alla de här grejerna i så att säga. Nu kan jag då dra in alla coins och murar och grejer och lägga i de här. Eller så gör vi det ännu smidigare. Vi tar och markerar alla grejer som vi inte vill ha. Allting som är coins och buskar och eld får vi skapa också. Jag tar bort den där. Jag tar och duplicerar den här. och Kan man säga mina eld? Ja, jag skriver mina eld i alla fall så vet jag vad det är för någonting. Vi har Robotboy, och Light, och Marken och sånt där. Jag tar och gör en Empty även för de grejerna. Jag kan kalla dem för, låt oss säga att vi lägger alla sådana grafiska grejer i en som vi kallar för Grafik. Sådär, vad vill vi ha i grafik? Ja, där vill jag lägga in till exempel Robotboy, ljuset, marken, himlen. Vi tar alla de, dörren kan få vara där också. Så jag tar de grejerna och drar in i grafik. Så I grafik så ligger alla grejer som vi behöver. Jag har buskar och murar och sådana här saker också. Mitt startträd förresten, det ska ju faktiskt vara med. Så jag tar och går in under Prefabs. Markerar mitt träd, drar ut det i scenen. Nu ska vi se, var har vi starten på det hela? Någonstans här. Jag som skalade trädet så fint. Någonstans där kan trädet vara när vi börjar. Får placera in det lite snyggare tror jag så att vi ser den där delen. Så... Där! Nu har vi en bra startpunkt för vårt träd. Vi har ju en dörr med i spelet också. Dörren har en rätt okej okay size tycker jag, men dörren ska ju vara i slutet av banan så jag drar dörren här bort i stan och placerar den, ja, vi kan väl göra en liten kortare Level 1 så Level 1 får bli så där stor säger vi. Så är dörren bra? jag ja, så dörren är bra. Så det vi har nu är eh, våran robotguide, den ska ju vara med såklart. Vi har en eh, Ljuspunkt, vi har marken, himlen och den avslutande dörren. Allt i en scen. I scenen ingår även alla eld och sådana grejer. Trädet där flyttar vi in i grafikmappen också. Så där, så har vi då snyggat till det lite grann genom att ha allting samlat. Så, canvasen kan vi även den dra in under grafik om vi vill det. På, något, på det sättet så gör vi ännu bättre ordning i hierarkin. Och Det är alltid en mycket bra idé att ha bra ordning i hierarkin. Jag sparar det där och skulle kunna fixa en grej till förresten. Jag drar in en stor och en liten mur. Tillbaka. Dra in den lilla muren till mina murar, drar in den stora muren till mina murar så jag har dem på rätt ställe. Trädet vill vi bara ha i början, drar in busken till mina buskar. Eh, vad har vi mer? Mina coins, jag drar in ett coin, släpper på buskarna och sen så har vi eld också, de jag drar in och släpper på mina eldobjekt, så Nu behöver vi då kika lite grann här för det jag vill göra nu är att e eh, in ungefär var någonstans eh, som vi vill ha våra framförallt murar och sådana här grejer. Om vi tar och eh, tittar på spelet hur det ser ut nu så jag tänker mig att om vi får in var någonstans murar och sånt där är så blir det här bättre. Jag kan hoppa över muren ganska enkelt som det är nu. Jag kan nästan flytta upp muren lite grann för det är lite böcker att hoppa upp på en mur. Så jag tar mur liten och mur stor. Vad hade vi mur liten på? Minus 2,20. Jag tar och flyttar upp murarna till minus 2,3 exempelvis. Spela och testa det där. Fortfarande lite litet. Hur långt upp kan vi flytta våra murar? Det är ganska bra att fixa sånt här i förväg. 2,7 då. Testar igen. Den åkte ju längre ner. Vi får flytta oss åt andra hållet. Om vi tittar på muren istället. Här har vi muren, murliten är där. Om vi tittar på muren och så ser vi gubben. Vi kan faktiskt ta och trycka på play och frame by frame hoppa fram här också. Det kan vara en kul knapp om man vill felsöka någonting. Varje gång vi trycker på spela långsamt framåt knappen så hoppar vi fram en frame i taget. Om vi tar och tittar på våran gubbe så ser vi ungefär hur högt upp gubben hoppar och utifrån det så kan vi då flytta upp våran murbit så att den blir, vad ska vi säga? Svår nog att hoppa upp för. Fortfarande ganska enkelt att hoppa upp. Vi flyttar upp den lite till. Där någonstans, vi vill ju inte göra ett omöjligt spel, eller det inte jag i alla fall. Så där, ja men där, där blir en ganska bra höjd för den här. Vilken höjd är den på nu? Minus 1,9. Strålande. Vi tar den andra muren, mur stor, och sätter den på minus 1,9 också. Så nu är de murarna på rätt höjd. vårt coin, ja, vi skulle ju kunna plocka upp coin både på en mur och eh, bredvid en mur, men eh, nu har vi ungefärlig rätt höjd på den där. Elden verkar ligga ganska bra. Nu sparar jag den här leveln. Vecklar ihop alla mina grejer. Så nu har vi allting som behövs. Nu vill jag göra en level till. Eller rätt sagt göra en andra level. Det är ganska lätt att göra. För att kolla om det här med att hoppa funkar. Ja, det borde funka tycker jag. För. Nu, nu tycker jag nog att vi har förberett allt som behövs för att göra en leverett, så jag känner mig ganska nöjd med hur den här leven kan tänkas bli i nästa del. Det som jag ville i alla fall kolla var att få höjderna rätt på murar och sånt där för när vi har satt höjderna på de här murarna och dragit in dem som grund i scenen. Då kan vi ganska lätt duplicera de här hela tiden och bara flytta dem i x-led hela tiden. Det gör att vi slipper ganska mycket pilipilljobb. jobb. Eh, kanske vill vi pilla på några enstaka och sätta att just den där trettonde muren på en level den ska vara lite extra svår att nå. Kanske finns det en power up som man kan ta där som gör att den här power upen är så bra så den får man slita lite för att ta men vi tar det där om en liten stund. Tack och hej.